Hejsan svejsan, Sari här ifrån Sari Stamping Studio. Nu är jag här med nytt och påfyllt ifrån Gummiapan. Det kommer vara både stämplar och stansmallar. Jag tänkte att jag börjar med de här små först. Påfyllning av god julbakgrund. En helt underbar stämpel att skapa en rörig eller stökig bakgrund med. Inte gammal, bara född för tidigt. Happiness comes from the heart. Spöke. Ooh, passar ju bra nu i Halloween-tider. Det är inte långt kvar nu. I'm not fat. I help my stalkers keep track of me. Sen har vi då nystan och virknålen och liknande. En liten mus som tittar åt höger. Sen har vi en stor mus som tittar åt vänster. Ett stort tassavtryck till skillnad från det lilla. Där ser vi skillnaden, va? Happiness is a glass of wine. Sen har vi ett brev med ett hjärta. Den här tycker jag var rolig. Tomtekläder. Time to drink champagne and dance on the table. Och där har vi den andra musen som tittar åt vänster. Hjärtat är liksom kroppens huvudstad. Friends are like flowers. They add color to your life. Merry Christmas. Elegant och snyggt tycker jag med två olika fonter där. Det enda du behöver här i livet är en vän som har choklad. Change your thoughts and you'll change your world. Oavsett hur mörkt livet är, så är det alltid ljust i kylskåpet. Gott nytt år. Live, laugh, love. Och så är det ett öppet brev med hjärta. Håll ut. De första 5 dagarna efter helgen är jobbigast. Detta är inte ett kort. Det är en kram med en vikning på mitten. Hipp hipp hurra! I'm not lazy. I am energy efficient. Shine bright like a diamond. Jag ville bara sända dig en jättestor kram. Sen har vi då happiness bakgrundstext. Många fina bra ord i detta tycker jag. You can't have a rainbow without a little rain. You and I are more than friends. We are like a really small gang. Penselhuvuden där. Kylskåpet är ett bra exempel på att det är insidan som räknas. Pappa, någon att se upp till oavsett hur stor jag blir. In a world where you can be anything, be kind. You're in my thoughts. Du är i mina tankar alltså. Merry Christmas. Elegant sådan. Med en stjärna där också. Världens bästa pedagog. Vi har flyttat. Live in the moment. Love life. Do what makes you happy. Being creative is not a hobby. It's a way of life. Postar snigel. Och sen har vi sliten text.
Då går jag vidare till stansmallar och även lite stämplar. Den här, äntligen kom den in igen. Den här är ju helt fantastisk, en underbar storlek på den, den blir liksom rejäl. Antingen om du stansar ut den ur mossgummi eller papper eller mönsterpapper eller vad du nu vill använda den till. Den kommer vara jättefin. Jag kan tänka mig att man skulle kunna testa att stansa ut den ur krymplast också. Det kan hända att det blir trixigt, men det hade varit skoj att fått ner den i storlek bara för skojs skull. Sen finns det då något som heter Tag Kit. Och det är ju faktiskt en ficka som man skapar. Man kan ju ha en tag i den här storleken. Du får med de här hålförstärkarna. Himla käckt att det fanns både stjärna och hjärta förutom ringen. Och sen har du en jättefin en fickdel med den här scallop-doilen och så vidare. Kan ju vara jättekäckt att ha till exempel på en vinflaska eller någonting som man ger bort i present. Sen har vi en söt liten nyckelpiga med hjärtan. Liten var den faktiskt inte. Den är rätt stor. Dodlad City. Och sen var det rutor. Och sen är det då smalt alfabet. Mycket snygg font tycker jag personligen. Och sen så kommer det komma lite blandat här. Ganska mycket. Ska se om jag kan få lite grann att hända här. Klassiska gem. De är lite roliga tycker jag. Sen så kommer det då tack, en snirklig sådan och den är ju görsnygg att stansa ut i både papper och mossgummi. Så kan man göra en egen stämpel utav det också. Kram, samma sak här alltså. Då kan du ju stämpla kram 100 gånger om du känner för det. Jag ville ta fram de här och jämföra storlekarna på dem. För jag tänker mig att den här skulle kunna vara snygg att göra det som Sanna på före detta pappersbiten har gjort. Men också Lisbeth Bengtsson. Det finns ju många som har gjort den här, men Lisbeth Bengtsson har också gjort väldigt, väldigt snygga sådana kort. Där man liksom lyfter ur det utstansade och sätter fast det tillbaka liksom på samma papper som man har stansat ut det och sådär. Så skapar man en härlig distans. Här har vi en engelsk text. Families are like fudge. Mostly sweet with a few nuts. Lycka till, snirklig. Sen har vi en liten lavendel. Ost. En stor swirl. Och den här är ju helt fantastisk alltså. Underbar. Sen är det grattis. Svenska månader. Sen är det drinktexter. Tre smala tags. Himla käckt att kunna stämpla någonting smalt på dem. Och sen har vi nystan och stickor. Och så kommer den sista lådan då. Old large tag. Eller large old tag heter den väl på riktigt då. Sen finns det då postage stamp square dies. Det är alltså kvadrater med frimärkeskant och det tycker jag ju är himla käckt att jobba med. Finns också som rektangel. Sen har vi då en födelsedagsbakgrundstext. Happy birthday står ju där många, många gånger om med olika fonter. Riktigt roligt. Sen har vi virknålar. Jag kallar dem för raka virknålar för det finns en liten annan specialvariant i butiken också. Grattis. Och sen en sista rakt rutnät. Så där är alltså vecka 36 sista nyhetsladdning. Välkomna till webbshoppen Saris Stamping Studio. Bye bye.